Hejsan! Idag ska jag prata om Livgood och lite om varför jag har valt just det företaget och visa lite grann av bonusplanen eller kompensationsplanen. Johanna Westin heter jag och jag har jobbat i direktförsäljning, network marketing i 30 år och jag har gjort det jättebra i vissa företag och andra företag mindre bra. Några tyckte jag inte om och tyckte inte om sättet att jobba på och sådär. Och jag bytte nu företag för snart 3 månader sedan. Och anledningen till det kommer jag också att prata om i den här, vad ska jag säga, en sorts presentation. Men det som händer i världen, att världen ändrar sig så otroligt mycket. Vi har haft covid-19 som har gjort att arbetsplatser försvinner. Vi har kriget som också gör att mycket ställer till problem i världen i stort. Och vi har inflation i världen. Så väldigt mycket har ändrat sig och folk har ändrat sitt köpsmönster. Vi handlar inte så som vi har gjort förut och vi tänker mer på hur vi använder våra pengar. Vi måste välja och betala vår elräkning, jag bor ju i Spanien så här har vi också vattenräkning och så vi har våra hyror och de som har lån där räntorna går upp och så att vi måste tänka annorlunda. Och vi behöver tänka mer på att spara pengar än vad man har gjort tidigare. Och i de tidigare företagen jag har jobbat i så är det ganska dyra produkter. Hög kvalitet, fantastiskt bra produkter. Men kostnaden är så hög att väldigt många människor inte har råd att använda dem. Och i network marketingbranschen i stort så är det 95% av alla i network marketing tjänar aldrig några pengar eller väldigt, väldigt lite pengar. Och genomsnittet på när någon slutar att använda produkterna är 2,8 månader. Eftersom om man inte klarar att få kunder, inte klarar att bygga ett team därför produkterna är dyra, så har man inte råd kanske att använda produkterna själv. Så att 2,8 månader är snittet på när någon slutar att använda produkter, både kunder och distributörer eller konsulenter eller vad man ska kalla det för. Så eftersom världen ändrar sig så behöver också branschen ändra sig. Och det finns några smarta människor som verkligen har sett vilka trender som finns i världen idag och hur behöver vi pivota, alltså hur behöver vi svänga om för att hjälpa människor att lyckas. Handla varor till bra pris som man har råd med och de som då väljer att vara en affiliate som också ska ha möjlighet att tjäna pengar utan att ruinera sig på vägen, vilket många gör. Jag läste att, nu kommer jag inte riktigt ihåg, men jag ska inte säga några tal då. Men i alla fall så retention rate i de flesta företag idag, det ligger mellan 20 och 30%, alltså de som stannar kvar som kunder. Medan i det företaget som jag jobbar i nu, Livgood, så har vi en retention rate, alltså en återköps rate på 96%. Livgood har också vuxit till 750 000 medlemmar ungefär på 7, 8, 8, 9, 9 månader kanske. Och det finns inget annat företag som har gjort. Och vi får ungefär 20 000 till 25 000 nya medlemmar varje vecka globalt. I Sverige så finns det cirka 3 000 affiliates-medlemmar som väljer att spara pengar på produkter man redan använder eller som man ville ha använt men inte hade råd med. Så att vi har en stor marknad och vi är i en väldigt, väldigt tidig fas av lansering. Vi är inte i en förlansering, vi är i en lansering, men vi är pre-momentum stadium i företaget. Målet är ju att vi om några år ska ha mellan 5 och 10 miljoner medlemmar kanske. Och idag har vi 750. Vi har estimerat att till årsskiftet så kommer vi att vara ungefär 1 miljon medlemmar. Och det här hade jag lust att visa dig lite grann om hur vår bonusplan fungerar och varför folk väljer att byta företag. Så jag ska byta skärm här så jag kan dela skärm med dig. Och huvudsaken är ju att vi har extremt bra produkter till ett pris som väldigt få andra. Jag tror faktiskt idag inte det finns någon som kan slå de priserna. Och vi ska se att jag hittar rätt skärm. Så här kan du se här är min backoffice då med min webbshop. Och jag är ju en medlem så att jag har ju medlemspriser. Men man kan välja att inte vara medlem och bara handla till vanligt fullpris. Och en av mina favoritprodukter som jag har här, det finns många produkter, men jag
har i flera år använts någonting som heter Supergreens. Här står den. Och Supergreens, den här innehåller så mycket bra saker, bland annat ashwagandha. Och medlemspris här för oss som är medlemmar är $18. Den greensen som jag använt tidigare, den kostar $60 för icke-medlemmar. Den kostar alltså $30 för icke-medlemmar. Och den kostade $50 för medlemmar. Så det är extremt stor skillnad på pris. Och vi kan göra det därför att det är en medlemsklubb. Alltså man är en medlemsklubb och man handlar i en handelsportal. Och man sparar alltså så mycket pengar som medlem. Eftersom det är så högt värde att vara medlem så man sparar så pass mycket pengar. Och för mig som använder både Super Greens och Super Reds bland annat. Ska vi byta bild? Så kan jag visa dig Super Reds också. Också jättemycket. Så det, för mig så är Super Greens och Super Reds det är egentligen de viktigaste produkterna för mig. Jag vill ha dem. Och Super Reds den här, den samma. Den kostar också $18 för medlemmar. En annan produkt som jag också tycker är jätteviktig är magnesium. Magnesium är involverad i ungefär 300 olika kemiska processer i kroppen. Så är det någonting som inte fungerar så har man antagligen inte nog med magnesium i kroppen. Och den hjälper också människor som har svårt att sova bra. Och jag har inte använt den här än, jag väntar på leverans, jag hoppas jag får det idag. Och den kostar alltså $8,95 i medlemspris och $17,95 som icke-medlem. Och produkterna är ju det som gör skillnad i människors liv. Det är ju extremt hög kvalitet på näringstillskott. Och vi har väl lärt oss i den här perioden med mycket virus och sådär och sjukdomar. Att vi behöver skydda vår kropp med bra näringstillskott som är biotillgängliga, lättupptagliga. Det är GMP-standard, vi har ekologiska produkter, väldigt många olika certifieringar. Sen så vill jag också då gå till bonusplanen för att kunna visa dig varför tycker jag det här är bra. Och om vi säger, bonusplanen är inte det som jag gör att jag tycker är bra utan det är många andra saker. Som till exempel när man startar som en affiliate, om man önskar att tjäna pengar och skapa en extra inkomst. Så köper man inga startpaket. Det kostar $40 i registreringsavgift en gång. Inga årsavgifter, inga startpaket. Man har inga krav om köp utan medlemskapet är våran huvudprodukt. Så som medlem så får du rabatter, det är alltså värdeskapande så att du får rabatter på produkter som du vill använda. Och det är inga köpskrav utan du handlar produkter när du vill, hur mycket eller lite du vill och vad du vill. Det är inga krav om autoships. I företaget som jag har jobbat tidigare så fick man handla för runt 120, 130, 140 euro i månaden för att vara aktiv för att faktiskt få betalt för det jobbet man redan har gjort. Man har ju skaffat kunder till företaget och man har kanske byggt team som ju då också är kunder eftersom man har tvungna köp så lever ju företagen på detta och toppledarna så att de självklart ska tjäna pengar som de måste göra. Så att det är köpskrav i dessa företagen. Inga krav om autoships. Och det var inget krav om det i mitt tidigare företag utan man fick belöning, man fick rabatterade priser om man hade en autoship. Därför att det är klart att det är lätt och bra för ett företag att veta hur mycket produkter är det som går så att man vet att man har nog produkter på lager och sådär. Så att jag förstår det också, men för mig som konsument så är det väldigt bra att slippa att ha några krav om köp. Sen medlemsavgiften är 100 kronor i månaden ungefär, $9,95, så en 100-lapp i månaden, det har alla råd med. Så om man har för lite pengar, man behöver tjäna mer pengar, man får inte pengarna att räcka hela månaden, så klarar alla människor att lägga 100 kronor i månaden på sitt medlemskap för att kunna skapa en extra inkomst och välja att köpa de produkter man vill ha när man har pengar eller när man vill. Så det är alltså ett medlemskap som hjälper dig att spara pengar. Och vi har också 90 dagars 100% nöjdgaranti, förnöjdhetsgaranti heter på norska. Så att om du har använt upp produkterna och du inte är nöjd och skickar, du har 90 dagar på dig att skicka tillbaka produkterna och få tillbaka alla pengarna. Så att de är mycket, mycket, mycket generösa. Och en annan sak som jag själv också uppskattar mycket här är att inga promos. Det är inte månadsstart promos för att få in så mycket som möjligt i början på månaden. Det är ingen i mitten månaden promos och det är inget stress i slutet på månaden för att man ska köra på och tjata på folk att de ska
handla för att då är det promo och då kanske de har råd att köpa, men sen så har de inte råd att köpa igen efter en månad eller två eller 2,8 som är snittet. Så det uppskattar jag väldigt, väldigt mycket. Och jag behöver aldrig tjata på mitt team att de ska komma ihåg att lägga sin beställning och sådana saker för att jag ska få betalt. Jag behöver aldrig känna att jag har dåligt samvete när jag vet att någon registrerar sig som jag känner kommer aldrig att lyckas, därför att den har kanske inte det som krävs och kanske inte ens jag vet innan att de inte har pengarna till att hålla sig aktiva. Så det är några av de anledningarna till varför jag valde att byta företag. Därför att i mitt eget team så slutade ju jättemånga människor därför att de inte hade råd. Därför att tiderna har ändrat sig, världen har ändrat sig. Så alltså tänkte jag skulle gå igenom då lite den här bonusplanen. Och det är också jag brinner för att hjälpa speciellt kvinnor att tjäna pengar, ha en självständig egen ekonomi så de är helt oberoende. Inte beroende av en partner, inte beroende av sina barn, inte beroende av sina föräldrar och inte beroende av något system. Och i de här företagen med så dyra produkter där jag vet att kvinnor behöver tjäna mer pengar och inte har råd, så har jag inte kunnat göra det jag verkligen vill göra. Men här så kan alla lyckas. Man har heller inget krav om att rekrytera. Nu rekommenderar jag inte någon det. Men man har alltså möjlighet att kunna tjäna upp till $2047.50 i en återkommande passiv inkomst varje månad. Men om man då inte gör någonting själv så kommer det självklart att ta lång tid för man är beroende av att någon annan jobbar och gör jobbet. Men möjligheten finns att kunna göra det. Så den första inkomsten vi har det är weekly fast start commissions, alltså en fast start bonus. Så när någon börjar som en affiliate så betalar man $49,95. Det är alltså $40 i registreringsavgift och första månadens medlemsavgift på $9,95. Eller man kan betala för ett helt år och spara 2 månader. Men, och på den här startavgiften så får du då som rekryterar nya medlemmar, affiliate-medlemmar, $25. Du får alltså 50% i startbonus. Så när du har fått dina 2 första medlemmar, då har du fått tillbaka de $50 som du då placerade ut. Det tar då 2 veckor innan du får din första utbetalning om du sätter upp din betalning som du ska. Och sen när du då blir brons, då får du dessutom 10% av vad dina personliga medlemmar får i sin startbonus. Och när du blir silver så får du 5% också i tredje nivå. Och fjärde nivå blir du guld så har du 50% på dina, 10% på din andra nivå. 5, 5, 3 och 2. Så att man har alltså fast start bonus delar på det också. Som ju mer du klättrar i din rank. Och här så att själva bonusen är $40 i registreringsavgift. Det får du alltså $20 på. Och så får du $5 på de $9,95 som är medlemsavgiften. Så totalt blir det alltså $25. Men det som då är väldigt spännande som är helt unikt för oss i Livgood är att vi har den här Matrix-bonusen. Som gör att även om man skulle vara passiv på lång sikt också kan tjäna pengar ändå. Och man har då 2x15 Matrix. Och ju fler människor som joinar Livgood som medlemmar varje vecka, som blir placerade, alla blir placerade någonstans på första tomma lediga plats under i sitt eget enroller tree. Och desto senare du då låser din position, desto högre upp kommer man ju i den här matrixen såklart. Och matrixen baserar sig på medlemsavgift, eftersom medlemsavgiften är våran produkt, så är det det man får. Den här passiva inkomsten på som byggs upp över tid. Man får alltså 2,5% i provision på medlemsavgiften på alla medlemmarna som finns i sin matrix. Och en medlem behöver inte vara en som jobbar utan en medlem som är medlem för att spara pengar på produkter man vill handla. Så alla medlemmar som placeras i sin organisation, om det är från sig själv, spillover från någon över eller om det är någon under som jobbar, så har man oavsett vem som har placerat dem där 2,5% på varje. Och det är då här man då kan tjäna den här passiva inkomsten. Och när du inte har någon, om du inte har blivit brons, inte har tagit någon titel, så får du betalt i 12 nivåer, vilket gör att när man kommer till 12:e nivån så har man $2047.50 i återkommande passiv inkomst varje månad. Genom att ranka upp och bli brons och få sina 2 första medlemmar, affiliate-medlemmar, så får man betalt i 13 nivåer
och dubblar alltså den passiva inkomsten till 4 095,50. När man blir silver så är det samma som med brons, men när man blir guld så går det ner i 14 nivåer. Så guld och platina får alltså betalt i 14 nivåer och har då ökat sin passiva inkomst till 8 191,50 dollar. Och när man sen blir diamond så har man dubblat det igen till 16 000. Detta är en passiv återkommande inkomst varje månad när matrixen har fyllts upp. Och som jag sa så handlar det om vilka medlemmar jag själv skaffar, spillover från min upline och de som jobbar under mig. Så att alla medlemmar som ligger i matrixen ger detta. Och det är ju det många säger, att man kan börja jobba här utan att göra något och tjäna pengar. Det är egentligen helt fel sätt att marknadsföra på, men ja, man har möjlighet att göra det, men det skulle nog ta ganska lång tid. Så jag brukar säga, om det skulle ta 3 år, om du väljer att inte jobba och det skulle ta dig 3 år innan matrixen är uppfylld, eller 4 år eller 5 år, men jag tar 3 år som ett exempel. Du själv inte har gjort någonting, kanske mer än att vara en medlem och handla produkter när du vill och så, för att du vill ha det värdet. Och efter 3 år så har du betalat cirka 4 000 kronor i medlemsavgift totalt på 4 år. Om du då har fyllt din matrix i 12 nivåer och har en återkommande inkomst på cirka 20 000 svenska kronor, en återkommande månadsinkomst passivt, så är det en kraftig investering. Alltså du har gjort en investering på 4 000 över 3 år, men du har byggt upp en passiv återkommande inkomst på 20 000. Jag hör folk säga, ja, jag har varit med i 2 månader, 3 månader, 4 månader och jag har ingen spillover, det är ingen som har lagt någon under mig, eller jag har bara några få. Det är inte på kort sikt, utan det är en långsiktig investering. Och matrixbonus och matchingbonus utbetalas månadsvis, medan fasstartbonusen utbetalas veckovis. Det går inte i jättedetalj, men ändå så tycker jag det är viktigt att förklara. Matchingbonusen är helt grym. Jag tittade på leaderboard. Vi kan gå tillbaka här så ska jag ta fram leaderboard. Så ska jag visa dig vad som är möjligt med det här företaget. Jag går tillbaka här också. Matchingbonus. Och sen tror jag att den gömde sig här. Det var fel bana. Vi tar den banan. Så här har vi alltså det som är leaderboard. Och den mannen som har flest medlemmar här, han har 1082. Men om vi säger att den har 1000 medlemmar som tjänar 1000 kronor. 1000 medlemmar som tjänar 1000 kronor. Så din matchingbonus på dina personligt rekryterade medlemmar är 50%. Så om du har 1000 medlemmar som tjänar 1000 kronor var och du får 50% matchingbonus på det. Det är 500 000. Så om matching, det finns inga income claims, alltså jag kan inte säga vad man kan tjäna, utan det är upp till var och en vad man, vilken insats man gör, hur mycket man jobbar och hur stort kontaktnät man har och sådana saker. Så att man har inga garantier på någonting, men det är ändå en bonus som är möjlig att uppnå. Personligen, jag har bara varit med i knappt 3 månader, så jag har 32 personliga rekryterade medlemmar just nu. Och fram tills idag har jag tjänat ungefär 11 000 kronor på mina första 3 månader på det jag har gjort här. Men som sagt var, det är väldigt olika vad man gör. Det beror ju på vilket insats man gör, hur mycket tid man lägger ner, hur stort kontaktnät man har, hur bra man är på att kontakta människor. Så att allt är upp till var och en ändå. Men den här matchingbonusen, den är alltså extremt bra. När man är silver så får man också 10% på andra generation. När man är guld så får man 5% första generation på sina egna personliga. Så får man fortfarande 50%. Som silver får man 10% på andra generation. Och 5% på, ja, så att ju högre titel du får, ju djupare får du den matchingbonusen, en liten procent matchingbonus också av vad de andra gör i din organisation. Sen har vi också retail commission. Det finns ju de som bara vill handla, inte vill bli medlemmar, utan de vill testa produkterna först. Jag har en kund, hon säger hon vill testa produkterna kanske 2 3 månader innan hon bestämmer sig för att bli medlem. Det kan man absolut göra. Och på dina personliga så har du då 50% på mellanskillnaden på medlemspris och fullpris får du 50% i provision på.
Sen har vi, så man måste inte vara medlem. Sen har vi något som heter influencerbonus. Den har inte riktigt satt mig in i. Men där kan man alltså få, ju högre volym man har på kunder, desto högre procent i kommission får man också. Så att vi har många bra bonusar. Sen har vi Diamond and Crown Diamond bonus pools. Och som Diamond så delar, alla som är Diamond, delar på 2% av den totala försäljningen, både av medlemskap och produktförsäljning. Och det betalas också ut månadsvis. Och sen när man blir Crown Diamond så får man ovanpå det också. Då delar de som är Crown Diamonds på 0,5% på den totala försäljningen av medlemskap och produktförsäljning. Så det här är alltså våran bonusplan. Och också alla de anledningarna till varför jag har valt att jobba med Livgood. Och Livgood går viralt. Men det säger ingen idé, för det har ju, finns ju, alla har ju hört om det. Alla har inte hört om det. Utan totalt 750 000 medlemmar globalt. Och ungefär 3 000 medlemmar i Sverige. Så kan du själv tänka vilken stor marknad och hur bra priser. Och att vi kan verkligen hjälpa människor att spara pengar. Och det är våran riktigt stora värdeskapande, ja, värdeskapning. Så jag hoppas att du har kunnat se lite mer av vad Livgood är. Och hur det kanske skulle kunna hjälpa dig både att spara pengar och tjäna pengar. Tack för mig. Hej hej.